Hej allihopa! Nu har jag fått sms om att en av mina glossyboxar är på väg. Och förmodligen så kommer båda glossyboxarna komma redan nästa vecka eller den här veckan beroende på när jag får upp den här videon. För den här månaden så kommer ju både den vanliga månadsboxen eller julboxen som de kallar den. Men sen har jag även köpt den här speciella nyårsboxen som ska vara lite så lyxigare eller vad man ska säga, så som de brukar släppa ibland. Så båda de kommer komma under veckan och då kommer jag självklart göra videos även på dem. Men eftersom de redan är på väg så tänkte jag att jag skulle recensera förra månadens box, den här Dagmar-boxen. Och jag tänkte att jag skulle börja och prata om den här ansiktsmasken från Botanics. Och jag tyckte faktiskt verkligen bra om den här, även fast den är för mer så fet hy så tyckte jag att den funkade väldigt bra även på min hy. Och det jag gillade med den var att ansiktet kändes verkligen rent och fräscht efteråt. Möjligtvis lite uttorkat på min torra hy, men det kändes ändå väldigt rent och fräscht. Dessutom så älskade jag att den var så himla enkel att tvätta bort. För jag brukar uppleva annars att sådana här typ lermasker, när de väl torkar in så sätter de sig väldigt hårt och så får man stå där och skrubba som en galning typ. Och därför brukar jag också hålla mig lite borta från sådana, för jag vill inte liksom behöva stå och kämpa för att få bort ansiktsmasken. Men den här gick bort superenkelt, så det tyckte jag verkligen om. Så ja, den här gillar jag. Jag kanske inte kommer köpa den eftersom den inte direkt är för min hy. Men jag blev definitivt sugen på att kolla in märket och se om de har någon annan ansiktsmask som kanske kan passa mig ännu bättre. Och vi kan ju fortsätta på hudvård när jag ändå håller på. Och då fick vi ju den här Now by Oxygenating Cream Moisturizing. Och när jag spelade in min Glossybox-video och precis öppnade boxen så trodde jag att det här var en hudkräm, alltså mer till kroppen. Men sen när jag läste lite mer här på baksidan så verkar det som att det var mer till ansiktet. Det står bland annat att den ska passa alla hudtyper, tror jag. Ja. Och att den ska ge fukt, och sen står det även att den skulle kunna fungera som bas för smink. Och jag har använt den här typ sen jag fick den. Jag tycker den är helt okej. Men den ger inte tillräckligt mycket med fukt, för jag behöver ganska mycket fukt, speciellt nu på vintern när jag blir ännu torrare. Så därför så har jag gått tillbaka lite till min gamla nu, för jag känner att jag måste ha något extra. Men annars så, alltså jag har inget dåligt att säga om den. Den liksom kändes skön på huden och så, men det är nog ingenting jag kommer köpa själv i alla fall, för den var ju ganska dyr också. Men ja. Sen tänkte jag prata om den här, och det är ju Batiste Dry Shampoo XXL Volume. Och den här ska helt enkelt ge extra volym men ändå fungera som ett torrschampo. Den här blev jag inte jätteförtjust i. Jag tyckte inte den gav någon extra volym. Och på något sätt så tyckte jag inte heller att den gjorde håret lika fräscht som mitt andra torrschampo gör. Så jag kommer nog hålla mig till den tills jag tar slut på den i alla fall. Sen till sist så har vi de här ögonprodukterna. Och då var det dels den här ögonskuggan från Emit i färgen Dams, eller Damsel Black som den egentligen heter, fast det står Dams. Men i alla fall, det här är bara en matt svart ögonskugga. Och när jag missat det så gjorde jag ett riktigt sotigt svart öga. En tutorial på det med just den här skuggan. För jag tänkte att många av er kanske hade fått den här skuggan. Så om ni inte har sett den kan jag länka den här nedanför. Så kan ni gå in och kika på den. Men jag tyckte att den här skuggan var väldigt bra. Den är väldigt, väldigt pigmenterad, vilket alltid är bra. Möjligtvis så tyckte jag att den kanske var lite svår att jobba med, typ blända ut och så, jämfört med de andra svarta skuggorna som jag har. Men när man verkligen vill packa på svart skugga och verkligen ha det svart, så tyckte jag att den här funkar väldigt, väldigt bra. Jag kommer nog absolut få användning för den här. Jag kommer till vardag, alltså det är inte så att jag går med svart runt ögonen hela dagarna, för det gör jag inte, jag har inte det så ofta. Däremot så kommer jag säkerligen använda den här till eyeliner rätt ofta, för den är väldigt smidig att bara stoppa ner om man ska resa iväg någonstans eller bara ha här framme och ta en borste och sen använda den som eyeliner. Och just eftersom den är så pigmenterad också så går det väldigt lätt och det blir snyggt. Så ja, den här är jag glad att jag fick i boxen. Sist men inte minst så är det ju den här mascaran från Oriflame, och det är deras Wonder Lash Mascara. Den här har jag hittills bara använt en gång,
Men jag planerar att använda den mer så att jag kan testa den ordentligt och sen göra en recension på den. Så det kommer komma en ordentlig recension på den här mascaran med, ni vet, när jag applicerar och så man ser hur resultatet blir. Men anledningen till att jag använt den bara en gång var inte för att jag inte gillade resultatet, utan det var den här jädra borsten. Ni kommer få se den närmare när jag gör recension sen. Men det är i alla fall en gummiborste, ganska stor gummiborste med så här piggar som står ut. Och ni som har följt mig ett tag vet att jag och gummiborstar inte riktigt funkar. Jag lyckas alltid på något sätt få in dem i ögat så det svider som in i... Så jag vet inte vad det är, men gummiborstar, det går bara inte. Alltså jag har mascaror som jag tycker väldigt bra om som har gummiborstar. Så det funkar ju, alltså det är inte så att jag inte alls använder dem, men jag föredrar borstar som inte är gummi just för att jag har så lätt att få in de borstarna i ögonen. Men i alla fall, när jag använder den här så jag tänkte att det kommer nog inte vara så farligt för borsten är inte jättestor och liksom... jag tänkte att det kan nog gå ganska bra utan några skador. Men alltså jag fick in de här piggarna i ögat typ 5 gånger. Jag var helt tårögd när jag väl hade applicerat mascaran. Och mascaran hann torka så det blev liksom inte bra. Det blev lite klumpigt för att det hann torka mellan appliceringarna. För jag var tvungen att liksom ha ögat stängt för att det sved. För att jag hade fått in borsten i ögat. Så det var lite så katastrof. Men... om man bortser från det så blev resultatet ändå fint. Alltså om man bortser från att det blev klumpigt på grund av det. Det gav liksom långa fransar, det gav lite volym. Alltså de blev fina så liksom. Dessutom så satt mascaran på sen hela dagen. Så det är ingen dålig mascara, jag måste bara ha lite bättre samarbete med borsten så jag inte behöver skada mig. Och det var alltså mina tankar kring förra månadens box. Den här boxen var mycket bättre än månaden innan. Som ni vet så blev jag... jag fick inte så mycket användning av de produkterna. Det var ingen höjdarbox helt enkelt. Men den här boxen så har jag använt alla produkterna. Det är egentligen ingen produkt som jag ogillat. Utan jag ändå tyckt om att använda produkterna. Om man bortser från lite skador och så. Men så jag är faktiskt väldigt nöjd med Dagmar-boxen. Så vi ska se vad som kommer i de nästa boxarna. Det ska bli väldigt spännande att se speciellt vad den här nyårsboxen kommer innehålla. Men det var allting som jag hade att säga i den här videon. Tyckte ni om den får ni gärna ge tummarna upp. Och så hörs vi i nästa video. Hej då allihopa!